är lite blöt på vägen. Jag vet, men du kan vara lugn. Jag har varit där för, jag vet vad som behöver göras. Jag vet. Men hur tror du det gick? Hon kämpade emot lite, men ja, jag fick med något åt det hållet, just ta henne dit och... Men jag bryr mig faktiskt inte om vad han har att säga om det här. Jag har ingen aning, men något måste göras åt det här. Som jag sa, någonting måste göras åt det här. Jag kan inte fortsätta på samma sätt. Ja, klart som fan jag kan. Ja, någon måste ju ta tag i det här, inte så att ni gör något. Ja, det kommer funka. Jag har med mig allt som behövs. Ja, det har jag. Jag har det. Jag har tänkt på allt det där. Jag har till och med extra diesel till generatorn utifrån något. Jag har planerat det här ett tag. Allt kommer gå bra. Vi får väl se. Men vi hörs sen. Jag ringer ner framme. Vad fan? Vad i helvete? Gjorde du det där för? Du har kraschat min bil. Jag? Alltså... Vad fan håller du på med? Oh, jag kan inte fatta. Du fucking kidnappade mig. Jag kidnappade dig. Lukas, vad fan är det du håller försökte... på med? Jag vill hjälpa dig. Vi var på väg mot stugan, okej? Okay? Du hade inte följt med om du visste varför vi skulle dit. Och varför inte då? För att du... Därför att du har ett problem. Är du helt seriös? Ja. Ja, jag har ett problem. Du är mitt problem. Det här är mitt problem. Att vara fast i en skog mitt ute ingenstans med min idiot till brorsa. Det är mitt jävla problem. Jag ville bara hjälpa dig, men... Du och din jävla hjälp kan ta och dra men... åt helvete, Lukas. Det är ingen roll nu, ja. Jag borde börja röra på oss. Ja, gärna. Ju snabbare vi kommer härifrån, desto bättre. Det fanns sista gången jag hjälper henne av det. Självisk jävla. Jag hörde det där. Vad bra, jag kan inte fatta att du gjorde det där. Gud, du är för fan har dött. Fan vad mörkt det. Lukas, vänta. Förlåt att det blev så här. Jag vaknade och jag visste inte vart jag var. Jag blev så rädd och allt bara hände så fort. Och... Jag vet inte hur jag tänkte heller. Jag ville bara hjälpa dig med ditt beroende. Ja, först måste vi ta oss ur den här skogen, sen... vi får prata om det när vi kommer hem. Okej. Okay. Det här påminner mig om skogen på det där lägret på Galjan. Du vet, utanför den där sjön... Örken. Ja, du kommer ihåg det alltså? Ja, jag får fortfarande mardrömmar om spökvandringen på det lägret. Fan! Tror
tror inte vi kan ta oss över till andra sidan. Eller, vänta. Kolla, den här går nog att putta ner. Om du kommer och hjälper till här så ska jag. Kom här. Försiktig. Häråt. Hur vet du det? Strömmen kan ju ha fört oss hur långt som helst. Alla de där åren på scoutlägren här, vet du. Lärde mig någonting i alla fall. Nu då? Det är så jävla mörkt, man ser fan ingenting. Är du väl glad att du var på alla de där scoutlägren här? Jag kommer vara glad när vi kommer ut ur den här skogen. Jag håller ju lampan. Så du först. Oh jävlar! Oh, vad fan är det som gjort det där? Oh, fy fan vad det stinker. Oh, shit vad det luktar.
Aha. Och nu då? Ska vi gå tillbaks? Ja, det får väl. Vänta. Där. Ser du det där trädet? Med hjälp så kanske vi kan välta det. Jag testar först då. Okej, kör.
Thank you.